Cardio, ska jag lägga det innan eller efter styrketräning? Studier börjar visa att det är troligtvis bäst att skilja på de två. Men ska vi vara helt ärliga, vem f*** har tid med det? Vi är jättemånga som ska få livspusslet gå ihop. Och man vill ju träna båda, för det är troligtvis bäst för hälsan. Och då när jag planerar träning, då brukar jag lägga styrketräningen innan cardio. Tänk så här, du åker till gymmet, om du ska börja med cardio så springer du på löpbandet 35 minuter kanske, lite intervaller, så du blir lite trött och så ska du gå på ett benpass efter det. Då är du liksom trött lokalt i musklerna, vilket gör att du kommer inte orka lika många repetitioner och du kommer inte orka så mycket nära ditt max. Vilket är två aspekter som är väldigt viktiga just för muskeltillväxt och maxstyrka. Men om jag däremot kör ett tungt benpass och sen så hoppar jag på löpbandet, så det är klart att du kommer inte orka lika långt till exempel eller samma intensitet. Men relativt sett så kommer ditt hjärta pumpa lika mycket. Så hjärt- och kärlsystem, det här centrala systemet, det får fortfarande sitt. Det här är alltså för hälsa. Är det så att du vill liksom bli världens bästa uthållighetsåttare, då är det en annan sak. Men för oss som tränar för hälsa och välmående, då är det styrka för det cardio som gäller för att få, ja men, så bra effekt som jag bara kan få. Hoppas att det här var gav dig tankar. Ge jättegärna en video, en like, allt vad det kan vara, tummen upp, så blir jag superglad. Och såklart kommentera med dina egna tankar. Ha det så bra och träna hårt.